Nu inleds avtalsrörelsen på allvar i och med att teknikföretagen har lämnat sitt lönebud. Anders Weihe, vad är det du har sagt till dina fackliga motparter? Nej, vi har lämnat ett bud på 4,5% på 3 år. Det ska inkludera allt. Det är den så att säga, nivån som budet ligger på. De fackliga kraven ligger på 2,8% på 1 år om man då inte räknar med deras satsningar på att få upp lägsta lönerna. Mm. Vad säger du om de fackliga kraven? Ja, för det första så träffar vi ju nu, eller vi diskuterar nu 3-årsavtal. Men på 1 år är ju 2,8% naturligtvis alldeles för högt. Och det ligger ju, i det förhållande till den ekonomiska utvecklingen så ligger det ju helt fel. Utan det är, nu lägger vi vårt motbud och så diskuterar vi kring det så att säga. Och deras bud är för högt. Ja, precis. Och vi hör ju dagligen nästan talas om varsel och neddragningar i industrin. Hur är egentligen det ekonomiska läget? Ja, det är ju naturligtvis väldigt besvärligt. Alltså, vi har haft ett fjärde kvartal som industrin, men också en av de andra sektorerna, har varit utomordentligt dåligt i Sverige. Och vi har fortfarande, kan inte säga att vi har nått botten. Vi hoppas att vi relativt snart når botten. Men sen kommer vi då ligga stilla väldigt länge. Det är vi ju ensam med motparterna. Man kan säga att det ser ut så där. Och det gör att vi måste vara väldigt återhållsamma. Och varför ska då industrin vara lönenormerande som det heter? Ja, därför att svensk ekonomi är helt beroende av exportsektorn. Exportsektorn består till huvuddelen av industrin. Och det är den här globala konkurrensen som vi måste avgöra vilka arbetskraftskostnader som Sverige som land har råd med. Det kan man inte göra någon annanstans. Utan lever man i en global ekonomi så måste man inrikta sig på vad som händer i omvärlden och inte titta på skattefinansierade sektorer eller något sånt. Men det finns vissa avtal som då löper ut tidigare nere, exempelvis byggavtalet. Mm. Blir inte de då på något sätt lönenormerande? De har en avtalsperiod som är kortare, men jag tror att varken att byggindustrins egna parter eller någon annan på arbetsmarknaden tycker att byggsektorn, som är ju en typiskt sett inhemsk bransch, ska vara den branschen som sätter så att säga, normen för arbetskraftskostnader i Sverige. Så det tror jag inte att vare sig de själva eller någon annan föreställer sig att så att säga, normbildningen framgent på svensk arbetsmarknad ska ske inom byggsektorn. Och som du sa tidigare så trycker ni på att ni vill ha ett 3-årigt avtal. Ja. Vad är utsikterna för att det blir ett längre avtal den här gången? Jag tycker att de borde vara goda. Därför att det är just, nu är parterna överens om vad huvudscenariot eller det mest sannolika scenariot för den ekonomiska utvecklingen är. Och om man är överens om vad som så att säga, är den mest sannolika utvecklingen, ja, då kan man ju också träffa ett avtal som är långt. Tidigare då har vi ju nu varit väldigt osäkert. Det har alltså gått upp och ner väldigt mycket och varit svårigheter att bedöma. Men nu tycker vi att nu finns det grund att bedöma en ekonomisk utveckling på 3 år. Och då är också parterna överens om att 3-åriga avtal, långa avtal, skapar stabilitet, förutsättningar för att arbeta med konkurrenskraft och förutsättningar också för att utveckla så att säga, de lokala regelsystemen. Så det, i grunden är vi överens om att långa avtal är bra. Nu tror jag att det finns förutsättningar för det. Tack så mycket, Anders Weihe. Tack så mycket.